låg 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 simma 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 ut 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 kort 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 byxor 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 ansikte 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 ganska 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 sova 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 tandläkare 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 tå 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 låg låg simma simma ut ut kort kort byxor byxor ansikte ansikte ganska ganska sova sova tandläkare tandläkare tå tå kläder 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 gryta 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 flyga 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 jobb jobb jobb
jobb snabbt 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 hund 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 grön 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 låna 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 hitta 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 lycklig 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 kläder kläder gryta gryta flyga flyga jobb jobb snabbt snabbt hund hund grön grön låna låna hitta hitta lycklig lycklig get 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 billig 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 mormor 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 öra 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 räkna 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 nacke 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 studie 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 tallrik tallrik
Tallrik. Tallrik. Svag. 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 Stol. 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 Get. Get. Billig. Billig. Mormor. Mormor. Öra. Öra. Räkna. Räkna. Nacke. Nacke. Studie. Studie. Tallrik. Tallrik. Svag. Svag. Stol. Stol. Sätta. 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 Växla. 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 Axel. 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 Snabb. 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 Dyr. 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 Säga. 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 Inbjudan. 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 Efter. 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 Hoppas. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Sätta. Sätta. Växla. Växla. Axel.
Axel. Snabb. Snabb. Dyr. Dyr. Säga. Säga. Inbjudan. Inbjudan. Efter. Efter. Hoppas. Hoppas. Ring upp. Ring upp. Prata. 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 Skrika. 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 Tillbaka. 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 Känsla. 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 Anlända. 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 Mage. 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 Polis. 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 Grå. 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 Göra. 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 Dansa. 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 Prata. Prata. Skrika. Skrika. Tillbaka. Tillbaka. Känsla. Känsla. Anlända. Anlända. Mage. Mage. Polis. Polis. Grå. Grå. Göra. Göra. Dansa. Dansa.
Ful. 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 Linjal. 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 Start. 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 Kör. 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 Myra. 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 Anka. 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 Nu. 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 Häftigt. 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 Promenad. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Ful. Ful. Linjal. Linjal. Start. Start. Kör. Kör. Myra. Myra. Anka. Anka. Nu. Nu. Häftigt. Häftigt. Promenad. Promenad. Skaffa sig. Skaffa sig. Aldrig. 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 Springa. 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 Ben. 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 I. I. I.
Förlåt. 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 Kök. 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 Ris. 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 Sjuksköterska. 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 Godis. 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 Lejon. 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 Aldrig. Aldrig. Springa. Springa. Ben. Ben. I. I. Förlåt. Förlåt. Kök. Kök. Ris. Ris. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Godis. Godis. Lejon. Lejon. Frånvarande. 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 Dotter. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Komma. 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 Svart. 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 Fylla. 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 Frukost. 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 Kjol. Kjol. Kjol.
Kjol. Brorsan. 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 Smörgås. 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 Frånvarande. Frånvarande. Dotter. Dotter. Njut av. Njut av. Komma. Komma. Svart. Svart. Fylla. Fylla. Frukost. Frukost. Kjol. Kjol. Brorsan. Brorsan. Smörgås. Smörgås. Gammal. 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 Blåsa. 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 Flytta. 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 Punkt. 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 Tillsammans. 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 Gris. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lärare. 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 Tå. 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 Innan. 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 Gammal. Gammal. Blåsa. Blåsa. Flytta. Flytta.
Punkt. Punkt. Tillsammans. Tillsammans. Gris. Gris. Lära sig. Lära sig. Lärare. Lärare. Tå. Tå. Innan. Innan. Skicka. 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 Döda. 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 Blåsigt. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Kniv. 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 Peppar. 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 När. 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 Farbror. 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 Växa. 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 Träffa. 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 Skicka. Skicka. Döda. Döda. Blåsigt. Blåsigt. Stanna kvar. Stanna kvar. Kniv. Kniv. Peppar. Peppar. När. När. Farbror. Farbror. Växa. Växa. Träffa. Träffa. Börja.
Börja. Börja. Börja. Leva. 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 Tidigt. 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 Studerande. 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 Trevlig. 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 Middag. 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 Dålig. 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 Blå. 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 Hög. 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 Stövlar. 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 Börja. Börja. Leva. Leva. Tidigt. Tidigt. Studerande. Studerande. Trevlig. Trevlig. Middag. Middag. Dålig. Dålig. Blå. Blå. Hög. Hög. Stövlar. Stövlar. Tryck. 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 Fot. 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 Färg. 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 Hoppa. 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 Hoppa.
Kall. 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 Rik. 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 Måla. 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 Skriva. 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 Håll. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Tryck. Tryck. Fot. Fot. Färg. Färg. Hoppa. Hoppa. Kall. Kall. Rik. Rik. Måla. Måla. Skriva. Skriva. Håll. Håll. Känna till. Känna till. Lära. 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 Varm. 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 Sax. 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 Klocka. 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 Lätt. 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 Groda. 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 Stark. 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 Vänta. Vänta. Vänta.
Vänta. Tvätta. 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 Anteckningsbok. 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 Lära. Lära. Varm. Varm. Sax. Sax. Klocka. Klocka. Lätt. Lätt. Groda. Groda. Stark. Stark. Vänta. Vänta. Tvätta. Tvätta. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Fläsk. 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 Följ. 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 Lyssna. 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 Får. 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 Tärningar. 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 Törstig. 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 Lila. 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 Mus. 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 Ha. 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 Valp. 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 Fläsk. Fläsk. Följ. Följ. Lyssna. Lyssna.
Får. Får. Tärningar. Tärningar. Törstig. Törstig. Lila. Lila. Mus. Mus. Ha. Ha. Valp. Valp. Tror. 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 Kanin. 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 Byta. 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 Bakom. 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 Penna. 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 Bra. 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 Mor. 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 Orm. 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 Dra. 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 Vår. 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 Tror. Tror. Kanin. Kanin. Byta. Byta. Bakom. Bakom. Penna. Penna. Bra. Bra. Mor. Mor. Orm. Orm. Dra. Dra. Vår. Vår. Närvarande.
Närvarande. Närvarande. Närvarande. Spela. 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 Plocka. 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 Dun. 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 Slips. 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 Passera. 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 Lektion. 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 Köpa. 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 Sitta. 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 Moster. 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 Närvarande. Närvarande. Spela. Spela. Plocka. Plocka. Dun. Dun. Slips. Slips. Passera. Passera. Lektion. Lektion. Köpa. Köpa. Sitta. Sitta. Moster. Moster. Ägg. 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 Suddgummi. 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 Värma. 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 Fisk. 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 Fisk.
Brun. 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 Djur. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Ursäkt. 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 Räv. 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 Borsta. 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 Ägg. Ägg. Suddgummi. Suddgummi. Värma. Värma. Fisk. Fisk. Brun. Brun. Djur. Djur. Koka upp. Koka upp. Ursäkt. Ursäkt. Räv. Räv. Borsta. Borsta. Öppna. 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 Falla. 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 Katt. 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 Igen. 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 Av. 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 Har på sig. Har på sig. Har på sig. Har på sig. Skrivbord. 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 Sjunga. Sjunga. Sjunga.
Sjunga. Hatt. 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 Post. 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 Öppna. Öppna. Falla. Falla. Katt. Katt. Igen. Igen. Av. Av. Har på sig. Har på sig. Skrivbord. Skrivbord. Sjunga. Sjunga. Hatt. Hatt. Post. Post. Ringa. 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 Fråga. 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 Så. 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 Vatten. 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 Alltid. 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 Säker. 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 Arg. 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 Vän. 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 Bakåt. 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 Hungrig. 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 Ringa. Ringa. Fråga. Fråga. Så. Så.
Vatten. Vatten. Alltid. Alltid. Säker. Säker. Arg. Arg. Vän. Vän. Bakåt. Bakåt. Hungrig. Hungrig. Mycket. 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 Äta. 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 Behöver. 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 Torr. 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 Dörr. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kontrollera. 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 Oroa. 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 Runt. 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 Sväng. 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 Mycket. Mycket. Äta. Äta. Behöver. Behöver. Torr. Torr. Dörr. Dörr. Kolla på. Kolla på. Kontrollera. Kontrollera. Oroa. Oroa. Runt. Runt. Sväng. Sväng. Gaffel.
Gaffel. Gaffel. Gaffel. Molning. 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 Jacka. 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 Mun. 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 Framtills. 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 Sluta. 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 Nötkött. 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 Smutsig. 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 Besök. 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 Bok. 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 Gaffel. Gaffel. Molning. Molning. Jacka. Jacka. Mun. Mun. Framtills. Framtills. Sluta. Sluta. Nötkött. Nötkött. Smutsig. Smutsig. Besök. Besök. Bok. Bok. Ljuv. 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 Ner. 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 På. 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 Stänga. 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 Stänga.
Lim. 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 Förstå. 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 Mjölk. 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 Gul. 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 Salt. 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 Söt. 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 Ljuv. Ljuv. Ner. Ner. På. På. Stänga. Stänga. Lim. Lim. Förstå. Förstå. Mjölk. Mjölk. Gul. Gul. Salt. Salt. Söt. Söt. Fånga. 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 Knä. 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 Tand. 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 Betala. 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 Cykel. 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 Hård. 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 Läsa. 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 Långsam. Långsam. Långsam.
Långsam. Skön. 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 Höger. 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 Fånga. Fånga. Knä. Knä. Tand. Tand. Betala. Betala. Cykel. Cykel. Hård. Hård. Läsa. Läsa. Långsam. Långsam. Skön. Skön. Höger. Höger. Tacka. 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 Ung. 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 Arm. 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 Känna. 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 Röd. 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 Blomma. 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 Väska. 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 Bra. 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 Vegetabiliska. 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 Baka. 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 Tacka. Tacka. Ung. Ung. Arm. Arm.
känna, känna, röd, röd, blomma, blomma, väska, väska, bra, bra, vegetabiliska, vegetabiliska, baka, baka, tycka om, tycka om, tycka om, tycka om, arbete, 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 fröken, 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 små, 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 hjälp, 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 använda sig av, använda sig av, använda sig av, använda sig av, steka, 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 prova, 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 kropp, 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 sur, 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 tycka om, tycka om, arbete, arbete, fröken, fröken, små, små, hjälp, hjälp, använda sig av, använda sig av, steka, steka, prova, prova, kropp, kropp, sur, sur, go,
God. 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 Lång. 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 Resten. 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 Ge. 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 Näsa. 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 Häst. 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 Vilja. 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 Läkare. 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 Avsluta. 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 Caps. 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 God. God. Lång. Lång. Resten. Resten. Ge. Ge. Näsa. Näsa. Häst. Häst. Vilja. Vilja. Läkare. Läkare. Avsluta. Avsluta. Caps. Caps. Potatis. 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 Bära. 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 Armbåge. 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 Ledsen. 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 Ledsen.
dryck, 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 mellan, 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 dröm, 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 elefant, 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 volleyboll, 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 stor, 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 potatis, potatis, bära, bära, armbåge, armbåge, ledsen, ledsen, dryck, dryck, mellan, mellan, dröm, dröm, elefant, elefant, volleyboll, volleyboll, stor, stor, sjuk, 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 beröm, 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 klassrum, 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 kanske, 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 tjock, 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 skjorta, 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 bröd, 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 uppsättning, uppsättning, uppsättning,
Uppsättning. Kyckling. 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 Se. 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 Sjuk. Sjuk. Beröm. Beröm. Klassrum. Klassrum. Kanske. Kanske. Tjock. Tjock. Skjorta. Skjorta. Bröd. Bröd. Uppsättning. Uppsättning. Kyckling. Kyckling. Se. Se. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tala. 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 Väder. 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 Dö. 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 Sälja. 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 Fotboll. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Gå. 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 Runda. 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 Delfin. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tala. Tala. Väder. Väder.
Dö. Dö. Sälja. Sälja. Fotboll. Fotboll. Ha kvar. Ha kvar. Gå. Gå. Runda. Runda. Delfin. Delfin. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Både. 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 Familj. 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 Mat. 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 Leende. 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 Skära. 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 Ensam. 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 Golv. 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 Hacka. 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 Björn. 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 Ha sönder. Ha sönder. Både. Både. Familj. Familj. Mat. Mat. Leende. Leende. Skära. Skära. Ensam. Ensam. Golv. Golv. Hacka. Hacka. Björn. Björn. Stå.
Stå. Stå. Stå. Fattig. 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 Öga. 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 Våt. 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 Svår. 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 Rena. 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 Skratt. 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 Rör. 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 Kock. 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 Farfar. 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 Stå. Stå. Fattig. Fattig. Öga. Öga. Våt. Våt. Svår. Svår. Rena. Rena. Skratt. Skratt. Rör. Rör. Kock. Kock. Farfar. Farfar. Bröst. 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 Strumpor. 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 Bära. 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 Gråta. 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 Gråta.
socker, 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 socker. Hata, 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 hata. Sylt, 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 sylt. Tumme, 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 tumme. Baseball, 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 baseball. Kärlek, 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 kärlek. Bröst, bröst. Strumpor, strumpor. Bära, bära. Gråta, gråta. Socker, socker. Hata, hata. Sylt, sylt. Tumme, tumme. Baseball, baseball. Kärlek, kärlek.